att tillsammans med bilder från det heliga landet besöka de platser där Jesus verkade och levde. Vi ska följa honom från krubban i Betlehem ända fram till Oljeberget där han tar avsked av sina lärjungar. Knappast har någon händelse i världshistorien haft så stor betydelse som denna. Oberoende om vi erkänner Jesus som Guds son eller inte. För att möta Jesus behöver man inte fara till Israel. Nej, han finns här och nu. Men att gå på de platser och stigar där Jesus gick, så känns förunderligt. Ibland så tänker man, är det verklighet eller drömmer jag? Och är jag värdig? Men en ny och levande bibel får man. Speciellt vid påsk så går ju tankarna osökt till Jerusalem och Golgata. Det som hände i påskveckan så tycker vi ju att det var det grymt och intensivt. Men så får vi komma ihåg att det var ju egentligen runt Genesarets sjö som Jesus tillbringade största delen av sin tid. Här mötte han människorna. Här kallade han sina lärjungar, predikade och botade sjuka. Det här är långt ifrån fullkomligt. Men det här känner jag så starkt för själv. Så därför vill jag dela med mig. Jag brukar säga åt söndagsskolbarnen att när man berättar om Jesus åt andra så känns det så bra här inne. Det är bara så. Det går inte att förklara. Jag ska läsa ur en bok som Gordon Bridger har skrivit. Och så här står det bak på pärmen. I början av veckan red en man på en åsna in i Jerusalem. I början av veckan därpå återvände samma man från döden. Hans uppståndelse innebär gryningen till en ny tidsålder i historien och kulturen. Mellan dessa dagar inföll den dag som innebar den stora vändpunkten. Dagen då denne man dog. Den dag som förändrade världen. Så har vi en karta på Palestina från Jesu tid. Landet hette ju Palestina ända till 1948. När det blev självständig stat. Men nu ska vi börja i Nazaret. Och från i Nazaret bodde ju Josef och Maria. Men till Betlehem for det antagligen här. För att skattskriva sig. Från Betlehem for det till Egypten. Undan Herodes. Och när Herodes var död kom de tillbaka antagligen här vid Medelhavet hem till Nazaret. Kana ligger mellan Nazaret och Genesarets sjö som är här. Och här i nordvästra hörnet, Magdala, sen Kapernaum, så Betsaida.
Och ingen del av de här tre städerna finns kvar idag. Caesarea Filippi finns här vid Hermonbergets fot. Där som Jesus var med sina lärjungar. Så har vi Jordan. Jeriko. Och Jerusalem. Där det mesta hände. Speciellt under påsken. Vi börjar i Nazaret, i Maria bebådelse i kyrkan. Till Maria som var trolovad med Josef kom ängeln Gabriel med bud att hon var utvald att föda Guds son till världen, havande genom helig ande. Till Betlehem for hon med Josef för att skattskriva sig. Den långa vägen satt hon på åsneryggen från Nazaret till Betlehem. Herdarnas säng finns utanför Betlehem. Dit kom budet först om Jesu födelse. Ära vare Gud i höjden, sjöng änglarna. Härbergen var fullsatta, men i ett stall i all enkelhet skulle Gudasonen födas. Födelsekyrkan finns ovanför den plats där Jesus föddes. Kom den lilla familjen från Egypten där de varit gömda undan den grymme Herodes. Jesus växte i vishet och förstånd inför Gud. Till Jordan kom Jesus vid 30 års ålder för att döpas av Johannes som hade banat väg för honom. Detta innan han började sin gärning. Av anden fördes han ut i öknen för att frestas i 40 dagar och 40 nätter. Frestelsens berg finns i Judea öknen mellan Jeriko och Jerusalem. Till Nazarets synagoga kom Jesus på sabbaten, där man räckte honom bokrullen. Han läste från Jesaja bok. Herrens ande är över mig, ty han har smort mig,
till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda, att ge de förtryckta frihet och förkunna året som Herren har valt. Han rullade ihop boken och gav den tillbaka till tjänaren och satte sig. Då började han tala till dem och sa dig, idag har detta skriftens ord gått i uppfyllelse inför er som har hört mig. Första undret Jesus gjorde var på den tredje dagen i Kana. Där var det bröllop. Här förvandlade han vatten till vin. Jag sa på den tredje dagen, räknat från sabbaten blir det tisdag. Och än idag gifter man sig på den tredje dagen i Israel. Vid Genesarets sjö mötte Jesus två bröder, Simon Petrus och hans bror Andreas. De var fiskare. Följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Längre fram Jakob och hans bror Johannes. På samma vis kallade han dem. Här kallade han sina lärjungar. Och här mötte han 5000 män. Med 5 bröd och 2 fiskar. Kapernaum botade han Petrus svärmor, botade också officerens tjänare, också en lamman. Kapernaum blev Jesu andra hemstad. Han predikade också i synagogan på sabbaten. Världspredikan hölls på sluttningen där folk satt och Jesus stod nedanför.
kapellet uppe på saligprisningarnas berg. Från Magdala kom Maria Magdalena. Staden fanns på den nordvästra sidan av Genesaret. Jesus hade en båt som predikstol till låns, lika som hans första säng och hans sista viloplats. Till Caesarea Filippi kom han med sina lärjungar. Här börjar Jordan vid Hebron, bergets fot. Han frågade: vem säger folket mig vara? De svarade: somliga Johannes, andra Elia. Vem säger ni? Du är Messias, den levande Gudens son. Salig är du, Simon Petrus. Kött och blod har inte uppenbarat detta för dig, utan min fader som är i himmelen. På vägen genom Samarien botade Jesus 10 spetälska. Jeriko, en av världens äldsta städer, mitt mot berget Nebo på andra sidan Jordan. Dit kom Moses med Israels barn, men inte längre. Däremot Josua, han fick föra in folket i löftets landet. Här den så kallade kopparormen. Urgrävningar av Jerikos murar som Israels barn tågade runt så de föll 20 gånger. Mulbergs fikonträd, där Sackeus satt när Jesus ville bli gäst i hans hem. Judeaöken finns mellan Jeriko och Jerusalem. Där också den barmhärtige samaritans härberge. Jerusalem, den heliga staden, med klippmoskén där templet fanns på Jesu tid, gyllene porten och Kidrons dal. Templet, en miniatyrmodell som det såg ut på Jesu tid. Betesta dammen, där låg de sjuka. Dit kom Jesus och frågade en lam: vill du bli frisk? Han svarade: jag har ingen som hjälper mig ned när vattnet är i rörelse. Jesus sa: stig upp, ta din säng och gå.
Siloa dammen. Där en blind tvättade bort sanden från sina ögon och började se. På Sions berg finns Davids grav. På förklaringsberget där Jesus förvandlades inför lärjungarnas ögon tillsammans med Elia och Moses, och där lärjungarna föreslog att bygga hyddor. En åt dig, en åt Elia och en åt Moses. Det var Petrus, Jakob och Johannes. Jerusalem, sett söderifrån. I mitten Kidrons dal och upp till höger Oljeberget. Oljeberget. Jerusalems murar med klagomuren i mitten, det enda som är kvar från gamla templet. Fader vår kyrkan, bönen finns här på 44 olika språk. Här i grottan lärde Jesus sina lärjungar att be. Kartan över Jerusalem. Hit har vi norr, söder, öster och väster. Tempelplatsen. Här finns en moské idag. Här fanns templet på Jesu tid. Här har vi den så kallade klagomuren som finns kvar av gamla templet. Men vi ska följa Jesu färd från, han kom ju från Betania, Lazarus och Marta och Maria bodde. Red över Oljeberget, ner Kidrons dal, och så kom han in genom den gyllene porten in på tempelplatsen. Här fanns en pelargång där han vältrade kull för säljarnas bord. Påskmåltiden som han skulle fira med sina lärjungar var här, nattvardssalen, där han åt sin sista måltid. Från nattvardssalen gick det genom Kidrons dal till Getsemane örtagård, där Jesus kämpade och blev fängslad av översteprästen och skriftlärda tillsammans med Judas, som förde honom till översteprästen Kaifas hus
som fanns här. Där han stod inför stora rådet. På morgon blev Jesus förd till Pilatus som fanns här i Antoniaborgen. Och från Antoniaborgen gick ju sen färden via Via Dolorosa hit till gravkyrkan. Och slutet på 1800-talet så var det en man som hette Gordon som upptäckte ett berg med en trädgård och en grav inne i berget. Och som han trodde, det här måste ju vara den rätta platsen. Här går Jerusalems mur. Och det är ju utanför Jerusalems mur. Men förr gick första stadsmuren här. Och därför fanns Heliga gravkyrkan utanför stadsmuren också. Fårporten fanns här och innanför fårporten Betesdadammen. Där en lamman låg som Jesus botade. Här fanns Siloandammen, där som den blinde tvättade sina ögon och började se. I Betania bodde Marta, Maria och Lazarus. Här tvättade Maria Jesu fötter och smorde dem med dyrbar olja. Förberedde hans begravning, sa Jesus. I Betfage fann han en åsna som skulle föra honom till Jerusalem. Han red över Oljeberget.
I natt var salen åt Jesus postmåltiden med sina lärjungar. Här bröt han brödet som var hans kropp. Här delade han bägaren som var hans blod. Här tvättade han lärjungarnas fötter. Utpekade Judas som förrädaren. Här bedyrade Petrus, om alla andra överger dig, men inte jag. I natt innan hanen gal, skall du 3 gånger förneka mig. När de hade läst tackbönen gick de ut till Getsemane i örtagård. Han tog med sig längre in Petrus, Jakob och Johannes. Stanna kvar här och vaka med mig. Han bad, om det är möjligt, så gånge denna kalk ifrån mig. Lärjungarna var trötta och somnade. Åter gick han längre in och bad, men ske icke min vilja utan din, fader. Han gick tillbaka och fann dem sovande igen. Ni sover alltjämt, men stunden är kommen då människosonen skall överlåtas i syndares händer. Då kom Judas som var vaken tillsammans med soldater, överstepräster och skriftlärda för att fängsla honom. De förde honom till översteprästen Kajfas hus. Petrus följde med på avstånd. Där i Toppgallandes kyrka stod han inför stora rådet. Dessa trappor från Jesu tid leder upp till Kajfas hus. Natten tillbringade han här, bunden. Och innan hanen gol 2 gånger han hade Petrus förnekat sin mästare 3 gånger. Till Antonia borgen förde de honom inför Pilatus. Här i miniatyrmodell. Romerskt kungaspel finns i golvet där soldaterna fördrev tiden. Här fick han törnekronan, manteln och korset. Här började hans vandring upp mot Golgata. Via Dolorosa, smärtornas väg. Simon från Cyrene fick hjälpa honom att bära korset.
Varje fredag vandrar människor och minns, ibland med ett kors, ibland utan, som här. Och här sägs det att Jesu kors har stått. Så kom de då fram till huvudskalleplatsen. Och han korsfästes där tillsammans med två rövare. Josef från Arimatea gick till Pilatus, bad att få Jesu kropp. Han satte den i en ny grav. På morgonen efter sabbaten tidigt kom Maria från Magdala med välluktande kryddor. Men fann att graven var tom. Han är inte här. Han är uppstånden, sade ängeln till henne. Men han ska gå före er till Galileen. Utanför graven fanns en trädgård. Är det du som har fört bort honom, sa hon till trädgårdsmästaren. Så säg mig vad du har lagt honom. Maria, sa Jesus, och då kände hon igen honom. Men det gjorde inte lärjungarna som var på väg till Emmaus. Jesus gjorde dem sällskap, men de visste inte att det var han. Han ska gå före er till Galileen, sa ängeln. Och det gjorde han. Också lärjungarna. Och Petrus skulle gå tillbaka till det yrket han kunde. Efter en misslyckad fångstnatt stod Jesus på stranden. På dessa stenar hade han berett frukost åt dem. Och Petrus fick tre gånger bedyra sin mästare att han hade honom kär. Du vet allt, Herre. Vi satt vi på den stam och du talade.
fastan ett ännu, men på större djup, och ett nytt Genesaret. Du ska följa mig, så sa du, vi ska bilda fiskelag. Vi ska ut på storsjöfiske av ett något annat slag. Och så gick vi, bara gick vi, något märkligt hade skett. Du gick före mig och jag följde dig ut på ditt Genesaret. Sedan började ditt fiske, näten fylldes nästan brast. Folket samlades till trängsel, båten sprängdes av sin last. Och jag såg de sjuka friska, såg de blinda börja se. Och de stumma sa att det här var bra. Då lärjungarna trodde att livet tillsammans med Jesus var slut, var det början. Början till ett nytt liv tillsammans med sin mästare. Han gick inte bredvid dem längre. Han hade flyttat in i dem genom sin ande. Där han mötte dem första gången kallade han dem på nytt till tjänst i sitt rike. Ett fotavtryck i himmelsfärdskapellet sägs det att Jesus rörde sista gången vid jorden, och det var ju på Oljeberget. Ska du nu befria Israel och återupprätta ett kungarike? Frågade lärjungarna. Den tidpunkten bestämmer fadern alena, svarade han dem. Och medan han talade kom en sky och lyfte honom ifrån dem. Plötsligt stod där två vitklädda män. Män av Galileen, varför står ni och ser upp mot himlen? Denne Jesus kommer tillbaka på samma sätt ni såg honom fara upp till himlen.
och